Ska få springa många gånger här. Nu får jag be er sitta ner och... Halloj, nu hörs det också i telefon, men vi hälsar dig välkommen, Olle Ludvigsson från parlamentet, som har jag förstått av Kjell Pettersson som sitter någonstans nu här i vår tjänstehusledamot, att det är lika överraskat över alla våra bekymmer som alla andra som vi har mött här i livet. Och vi hoppas innerligen att vi kan få lite support av dig i de här frågorna som berör verkligen småföretagarna. Det här spelas nu in på en YouTube-ledning, så du kommer bli bevarad för evigheten. Hoppas att säga något hjärtligt då. Välkommen. Tackar så mycket för inbjudan och få komma hit och prata till er. Och självklart så är det precis att hela diskussionen i EU är oftast ganska komplicerad. Kan man konstatera. Ska väl lite grann berätta om min bakgrund. Jag har inte jobbat med politik på heltid förut, förrän efter 2009 jag kom in i parlamentet. Har varit anställd på Volvo i 41 år dessförinnan, så transporter kan jag i vissa delar, både när det gäller lastbilar och till viss del bussar också då. Så att det är min bakgrund. Jag har jobbat fackligt en hel del, kom in i Verkstadsklubbens styrelse 1981, blev vice ordförande 1984 och ordförande 1991, och han varade i 18 år då. Innan jag lämnade parlamentet. Jag har suttit med AB Volvos styrelse som löntagarrepresentant i 26 år och även Volvo Lastvagnar styrelse i 26 år som löntagarrepresentant. Så en bakgrund i industrin, och det är ju den bakgrunden jag har då. Man kan väl säga så här att man kan ju då börja fundera över hur det all sin dag tar man steget att bli parlamentariker. Med den bakgrunden jag har. Och kan jag säga att jag fick frågan och svarade inte jag från början. Och kan jag säga också att fortfarande är det för att jag kan resa mig upp i sängen mitt i natten och läsa kollektivavtalet och dessutom tolka dess paragrafer. Vilket innebar att jag kände mig ganska trygg i det jag gjorde. Men i slutändan sa jag ja, och det kan jag säga att det har jag inte ångrat överhuvudtaget. Det fanns två saker som avgjorde för min del. Det ena var det att jag tror det är vettigt med politiker med lite olika bakgrund. Att man inte bara kommer ifrån ungdomsförbunden, oavsett vilket parti det är, upp i hierarkin och blir sittande. Det ska finnas det också, men jag tycker att man behöver ha lite olika bakgrund. Därför att med olika bakgrunder så får du debatt och diskussion, och med olika bakgrunder så för det mesta, vilket fall som helst, så gör det precis att du fattar bättre beslut. Jag tänkte lite kort att jag skulle gå igenom ungefär hur jag jobbar och sen komma in på frågan lite senare. Vi är idag 6.